I denna videon ska vi visa hur man aktiverar RangePoint, tidigare känt som RTX 15. Det gör man via en QR-kod som man får på sin mail. Det vi behöver göra är, efter vi har startat upp skärmen, så går vi in på App Central. I App Central, så längst ner till höger, har vi ett plustecken i en blå cirkel. Då får vi upp ytterligare fyra ikoner och då väljer vi den översta som visar en liten QR-kod. Här ska vi nu aktivera QR-koden. Skärmen accepterar koden. Vi går in och dubbelkollar. Vi trycker på de tre strecken uppe till vänster. Vi trycker på licenser. Och här väljer vi NAV 900. Och då ser vi på höger sida här RangePoint RTX. Påbörjas idag 20 januari 2021. Och vi ser även utgångsdatum. När vi aktiverat koden så ska vi även dubbelkolla våra inställningar för signalen. Då startar vi Precision IQ. Vi går in på GNSS. Trycker redigera. Och här ska vi välja korrigeringskälla. Det ska alltså vara RangePoint RTX. Positionskvalitet väljer vi favorisera tillgänglighet. Vi går sedan på inställning. Och här ska vi då välja satellit-ID Europa 1545.49. Och den har en baud rate på 2400. När vi har dubbelkollat dessa inställningar trycker vi på spara. Och sen backar vi ut till Precision IQ-hemskärmen.